6239 eller 6253 ge exempel på ett uttryck med fem termer som kan förenkla till 8 minus 2x, så har vi a där. Vi behöver 8 minus 2x. Så 8 kan man skriva 5 plus 3. Och sen har vi, om vi har minus 10 plus 3, 10x då, menar jag. Plus 3x plus 5x. Ni kan bara, och det här också där ju. Ja. Och sen ni kan bara byta platserna om ni vill. Så 5x subtraherar med 3. Nej, adderar med 3. Subtraherar med 10x. Adderar med 5. Adderar med 3x. Ja, där är den 5 termer. 1, 2, 3, 4, 5. Så. Det finns oändligt många kombinationer om ni vill. B. En funktion sådan att f av 3 är lika med 5. Så f av 3 är lika med 5. Så till exempel då har jag 5 är lika med. Om jag ska använda kx plus m. Alltså y är lika med kx plus m. Så jag har 2 gånger 3. Alltså x är 3. Minus 1 blir det ju. Det blir 5. Så kan jag använda f av x är lika med 2x subtraherat med 1. Vill jag använda istället 3 multiplicera med 3. Det blir 9 minus 4 blir det. Så jag kan använda f av x är lika med 3x minus 4 istället. Och så det här 3 igen är x där. Och den som jag kan ändra, det är bara k kan jag ändra och m kan jag ändra. Och det finns andra saker också. Till exempel kan jag använda x upphöjt till 2. Någonting om jag vill använda det. Så plus b till exempel. Så kan jag använda 5 är lika med till exempel 3 upphöjt till 2. Det är 9. Det måste vara minus 4. Så jag kan använda även det. Så f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4. Det blir också 5. Ja, olika kombinationer. Oändligt många svar också. C. En ekvation är ett uttryck i båda leden. Med lösningen x är lika med 5. Så C. För vi x är lika med 5. Så om vi multiplicerar båda led med 2. Alltså 2. För vi 2x är lika med 10. Och sen så drar vi båda led med. Eller adderar vi båda led med 3x. Plus 3x. Så har vi ju nu 5x är lika med 10 plus 3x. Och sen om vi subtraherar båda led igen med 4 till exempel. 4 så har vi 5x. Subtraherar med 4 är lika med 6 plus 3x. Löser ni den ekvationen så ser ni att det blir x är lika med 5. Ja. Det är olika, det är oändligt många igen. Om vi tar en annan så har vi x är lika med 5 till exempel fortfarande. Så har vi plus 10 båda led, plus 10. Så har vi x plus 10 är lika med 15. Och sen plus 7x till exempel. Så har jag båda led. 7x. Så har vi 8x adderar med 10 är lika med 15 adderar med 7x. Så kommer ni se att det är x är lika med 5 också. Så det spelar ingen roll. Så länge ni följer lite allting som ni gör på vänster led gör ni också på höger led. Så kommer det gå bra.